Hej, Björn Wallén heter jag och jag jobbar som tekniker här på Solid Engineer. Och jag tänkte visa som allra hastigast bara ett exempel på hur man skulle kunna konfigurera. I det här fallet har vi då en balkong bestående av en bottenplatta med givna dimensioner, en bredd och ett djup. Och sen två räcken, eller två typer av räcken. Vi har långsidans räcke och vi har kortsidans räcke. Till den här sammanställningen så har vi en ritning, som vi tar och öppnar den. Så är det en ritning bestående av tre stycken blad där det första bladet visar själva sammanställningen. Här har vi lite övergripande dimensioner och vi har en stycklista med lite ballonger då som förklarar de olika ingående delarna i den här sammanställningen. Vidare sen har vi två blad till där det första visar det långa räcket då, långsidans räcke. Med en kaplista då som innehåller de olika tvärsnitten, hur många det är och vad de har för längd. Och sen precis samma sak för kortsidans räcke då, likadant. Där att vi har en kaplista med innehållet och hur många det är. Det var 12 stycken där och lite längder. Om vi då hoppar tillbaks till sammanställningen så kan vi plocka fram då genom att dubbelklicka bara de måtten som hör till bottenplattan. Och låt oss säga då att vi vill att den här nu ska vara 4,5 bred och kanske, ja, säg 2 meter djup då kanske. Så vi gör ändringen, uppdaterar och vi ser då att räcket hänger med. Vi får flera stolpar som sprids ut där så att det ska stämma överallt. Och om vi hoppar tillbaks och tittar på ritningen också då, så kan vi väl börja på det första bladet igen då. Så kan vi se att de övergripande dimensionerna har uppdaterats. Samt att då, nu var det på Kilavippen att vi fick plats där då, men så. Att vår kartlista har uppdaterats, att nu har vi 37 sådana här pinnar i staketet. Och hur var det här? Där var det 12 förut och nu har det blivit 16 stycken istället då när den här blev längre. Och det här går naturligtvis då att kombinera med ett PDM-system sen då, om man vill göra just varianter på det här viset. Kan man därifrån få hjälp med att sätta artikelnummer och sådana saker med automatik så att man snabbt kan ta fram nya varianter. Så det var det jag ville visa, väldigt kort, väldigt koncist hur man skulle kunna konfigurera och få lite intelligens då att saker och ting följer med när man gör uppdateringar. Tack för mig!